Hej! I den här videon kommer vi att visa er hur ni exporterar och analyserar ert bokföringsdata i analysverktyget Leanalyzer. Syftet med att använda Leanalyzer är då det möjliggör för smidig analys av bolagets bokföringsdata och på så vis ger en god förståelse för den ekonomiska situationen på helhets- såväl som detaljnivå av till exempel kostnadsfördelning, marginaler och likviditet. För att ta fram analyserna måste vi till en början importera det relevanta datat från ert ekonomisystem. I det här exemplet använder vi Fortnox, men processen är liknande för andra ekonomisystem som till exempel Visma, Bookio och PE Accounting. Ni går in under export, väljer ut det tidsintervall som ni vill hämta ut datat ifrån, för att sedan exportera det som en SIE4-fil. Filen kommer att hamna på er disk med ändelsen .se. När filen har exporterats från ekonomisystemet ska data sedan importeras till Leanalyzer. Detta görs enklast genom att dra filen och släppa den in i programmet. SI-filen läses in av verktyget och analysmallar skapas åt det automatiskt. Den första analysen vi ser är resultat per månad, alltså intäkter minus kostnader fördelat per månad. Vi har även en analys med samtliga kostnader sorterat från största till minsta med statistisk överblick över den markerade datan. En annan analys är på bolagets täckningsbidrag, alltså hur mycket av intäkterna som täcker produktionskostnaden för verksamheten per månad. Ytterligare en fördefinierad analysmall är ebitda över tid. En av fördelarna med att analysera detta i Leanalyzer är möjligheten till så kallad drill-down-analys. Jag ser här i analysen att kostnaderna för december har dragit iväg. En naturlig fråga att ställa sig är vad detta beror på. Då kan jag med ett enkelt klick få upp alla transaktioner som ligger bakom denna stapel och även här med statistisk överblick över mitt data. Utöver de analysmallar vi precis tittat på finns det andra mallar att analysera sitt data utifrån. Men också möjligheten att justera analyser utifrån dina egna behov. Om vi tittar på den här analysen över resultaträkning till exempel, så är den summerad för hela året. Genom att markera värdedatum och byta period kan jag växla tidsperspektiv till förslagsvis månader. Sen kan jag även fälla ut mina kostnader och intäkter på kontogruppnivå och slutligen på enskilda konton. Möjligheten att visualisera detta på olika sätt finns också. Jag kan visa det som cellformat eller varför inte som staplar, där här varje färg representerar en kontogrupp. Låt säga att jag sedan vill se hur varje kostnad förhåller sig till de övriga kostnaderna, så kan jag lägga till procent. Och kan till exempel se att skatter och årets resultat står för hela 35% av kostnaderna i december. Likaså här kan jag få upp verifikationer som ligger bakom den siffran som jag precis tittat på. Genom att högerklicka på en av transaktionerna får jag upp ett verifikationskort med all information om verifikatet samt vilket konto som har motbokats för att balansera ut verifikationen. Så, med den här videon har vi gått igenom hur du importerar data från ditt ekonomisystem till Leanalyzer, hur du växlar mellan de färdigdefinierade analysmallarna, justerar dem samt drillar ner till enskilda verifikationskort. Tack för mig!